34-40, hur många trianglar finns det som har omkretsen 15 cm och sidor med heltalsmått? Som det här är A, B, C. Det betyder så här, A plus B plus C är lika med 15. Kan man ha... Ja, ett alternativ är A är 5, B är 5, C är 5. Alltså 1 är 1, nej. 5, 5, 5. Det kan man. 2 kan man ha. Tio så. Aj, jag kan tänka att det är 8, 6 kanske. Nu har vi och 6 och sen 3. Sex, sex och tre. Ja, det går bra. Tre. Kan man ha fyra, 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 fyra. Och sen lite längre, lite högre. Eller lite, så. Fyra, fyra, åtta, sju. Jag tror det går också. Fyra då. Där är det fyra, fyra där. Fyra, fyra, kan man också. Tror det. Därför det är sju. Och det räcker. Kan man ha sju, sju, ett. Alltså väldigt, väldigt smalt. Och det går bra. Fem. Kan man ha 5, 6 och 7, nej, och 4, så kan man ha 5, sen lite längre där. Och jag kan ta 6 då. 1. 3, 4, 5, 6. Om det här är 6. Och sen 4. Ett, två, tre, fyra. Så. Ja, det går bra. Ja. 6. Kan det bli 4, 4. 5, 7, 3. Kan man ha? Nej. Jo, det är det. 5, 7, 3. Ja, jag tror det går bra också. 7, en till här. Och sen 3 här. Lite längre kan. Lite kortare där. Ja, det går bra. Finns det mer? Ser inget mer. Vad säger er en bok? Det ska vara 7 stycken ju. Ja. 100. 5, 5. Aha, det har vi inte gjort. 5. 5. Nej, jo, jo. Det är 5, 5, 6 redan. Det är 5, 5, 5 redan. Det har vi gjort. Fem, åtta. Kan man ha? Det är en fråga. Kan man ha 5, 8, 2? 1, 2, 4, 6, 8. Och sen 1. Kan man ha den här? Och jag hoppas att det är det. Om det här är 5, det är 8, det är 2, det är lite längre, men om vi kan göra så,
So, det är fortfarande lite längre. Och det här är 6 redan. Nej, det går inte. Därför det här är 6 redan ju. Om det är raka 2, 4, 6. Och det måste vara mer än. Nej, det går inte. Det går inte den här. Ja, kan inte hitta den sjunde. Tre, tre. Nej, det går inte. Nästan fyra. Fyra går det inte heller. Så om vi har fyra, fyra, sju. Kan man ha. Två, fyra, sex, sju. Där är. Och sen och det är ungefär så. Och det går bra ju. Ungefär. Det är inte lika, inte riktigt så ska det vara ju. Det går bra med 4-4. Hur kan jag 8-8, nej det är 16 redan. 6-6-4-4. 3-3. Det går inte med 3-3. Och 9. Det är alldeles för långt. Om det är 9 här. 3, 3, 6, 9. 2, 4, 6. 8, 9 där. Och sen 3, 3. Det går inte. De kan inte. Därför att om det är rakt det är 4,5 redan. Hittar inte den sjunde. 5, 5, 5, 6, 6, 3, 4, 4, 7, det går bra, 7, 7, 1, 8, nej det går inte med 8, 3, det går inte det heller, 5, 6, 4, 5, 7, 3, jag hittar inte den. Den sjunde. Och det här är alternativ som jag vill se, men det går inte. Jo, kanske det. Om det är 5, 4, 5 där. Finns det möjlighet? Jo, nu. Jo. Det kan funka. Aj. Den där funkar. Jag tittade inte alla alternativ. 8, 7. Det kan se ut så här. Så. Den här är 5. Den här är 2. Den där är 8. Det beror på där. Så. Ja, det är 7.